Hej! Idag, eller snart, ska vi åka till Thailand. Så nu väntar vi på att skjutsen ska komma. Så allting är inpackat i bilen. Så ska vi få skjuts ut. Är allting packat i klass? Ja, allt packat. Och våra mammor sitter redan i bilen och väntar på oss. Nu ska jag packa in Filip. Där försvann han. Filip! Nu är vi inne i loungen och vi ska äta lite innan vi ska gå på flyget. Så här på landet så har de en liten lounge. Som vi är i. Va? Ja. Nu är Filip, vi springer ut hela tiden. Vaniljsås. Gud vad gott. Sen spindel klättrar upp för trång. Ner faller regnet, spola spindel bort. Nu är klockan 12 på natten, eller 1 på natten va? Ja, typ. Ja, 1 på natten i Sverige. Och här i Thailand är det 6 på morgonen. Det är så. Så vi hoppas att vi får checka in direkt, eller hur? Det kommer inte på. Tror du inte det? Nej. Hoppas det. Okej. Jag håller tummarna. Vi sitter i taxi på väg till hotellet. Så varmt och Filip har somnat. Han har så här thai... Thai-style på barnstolen. Den sitter inte riktigt fast. Det är bra va? Det är jättebra, för om man klockar så flyger han ju rakt ut. Ja, det tror jag inte, men... Men med tanke på vad jag betalat för att det skulle vara en bilbarnstol så... Med tanke på att vi betalade 700 svenska kronor för den här bilen. Så det skulle vara en Mercedes också. Och det skulle vara en Mercedes. Och det skulle vara en riktig bilbarnstol, så... Men det blir nog jättebra. Så är det. Så är det. Hej älskling! Hej! Så, nu är vi framme. Den här kan du dyka upp så kan du dansa hela natten. Den här? Ja. Vad är det för något? Det är en riktig Red Bull som är liksom, det är inte kolsyrat utan det är ju sån koncentrerad. Men drack inte vi det tillsammans när vi kostade mig?
Ja, det var ju typ 7 år sedan. Jag och Jonas drack såna på nyårsafton. Det ser farligt ut. Den kommer inte att dricka. Vi ses, hej då. Hej då. Hej då, vi ses snart. Hej då, hej då.